Välkommen till programmet En ny dag. Idag tänkte jag tala till er om tungans makt. Du vet, mycket av våra liv styrs av vad vi säger och vad vi talar. Och hur vi liksom pratar om andra, antingen de är med eller inte. Och det får vi konsekvenser av i vårat liv. För att Guds ord säger att det människan sår, det får hon också skörda. Och ibland undrar vi, varför händer det så mycket tokiga saker runt omkring mig? Varför går det inte bra? Varför har jag inte framgång? Varför har jag inte flyt, favör? Och ibland kan det bero på att vi själva snackar oss ur välsignelsen. Så säger Bibeln i alla fall. Och en vers ifrån Efesierbrevet kapitel 4 och 29 står det. Låt inget oanständigt tal komma över era läppar. Tala bara det som är gott. Och bli till välsignelse det sådant behövs. Så att det blir till glädje för dem som hör på. Och du vet, mycket av det du och jag pratar är ju inte till någon glädje för dem som lyssnar. Det är ju mycket skräp som vi delar med oss om varandra och till varandra och utifrån varandra. Så att Bibeln har en väldigt bra recept på hur vi ska få framgång i våra liv. Sluta snacka goja. Tänk på vad du säger. Använd din mun till att välsigna människor istället. Tala gott om människor. Beröm dem, uppmuntra och ge goda referenser om varandra, för att det faller tillbaka på dig själv. Och Jakobs brev, ett annat brev här i Bibeln, en bok, skriver ifrån kapitel 3. Vi begår alla många fel. Om någon inte felar i sitt tal så är han fullkomlig. En fullkomlig man som också kan tygla hela sin kropp. Så mycket av de problem vi har kommer från vårt tal. För om vi inte felar i sättet vi talar, då skulle vi inte ha några problem, säger Bibeln. Och Bibeln gör ju ändå anspråk på att vara instiftad och att vara inspirerad av Gud. Och han är ju ändå det som Bibeln står för, det att Gud har skapat dig och mig. Så han vet ju hur vi fungerar. Och här säger hans ord att om du kunde styra din tunga så kunde du också styra alla dina omständigheter. Alla dina omständigheter, och du skulle leva felfritt. Det innebär, om vi fortsätter att läsa, när vi lägger betsel i munnen på en häst för att han ska lyda oss, så styr vi också hela hans kropp genom munnen. Se också på fartyget som är stort och drivs av hårda vindar. Ändå så styrs det dit rorsmannen vill med ett mycket litet roder. Så är också tungan en liten läm som kan skryta över stora ting. Tänk på hur en liten eld kan antända en stor skog. En sådan eld är tungan. En värld av ondska bland våra lemmar. Den smutsar ner hela vår kropp och sätter tillvarons hjul i brand och är själv antänd av Gehenna. Alla slags fyrfota, fåglar, krälor och vattendjur låter sig tämjas och har blivit tämjda av människan. Men tungan kan ingen människa tämja, ostyrig och ond som den är, full av dödligt gift. Men med den välsignar vi Herren och Fadern, och med den förbannar vi människor som är skapade till Guds avbild. Från samma mun kommer välsignelse och förbannelse. Så får det inte vara, mina bröder. Inte kan väl en källa från samma åder ge både sött och bittert vatten. Mina vänner, inte kan väl ett fikonträd bära oliver eller en vinstock bära fikon. Inte heller kan en salt källa ge sött vatten. Så, hur styr vi våra liv? Styr din tunga. Hur styr du din tunga? Förändra ditt hjärta. Hur förändrar du ditt hjärta? Sök Gud. Det är bara med hans hjälp och med hans ande som du kan förändras och födas på nytt och börja ge ett annat uttryck för det du har på insidan. Det hjärtat är fullt av, det talar munnen. Alltså måste hjärtat förändras för att munnens tal ska förändras. Tänk på detta nu. Här är välsigna min vän som hörde just detta. Uppenbar för dem vad de behöver förändra i sina hjärtan för att kunna börja tala rätt och välsigna rätt. Tack Herre att deras mun kommer ge dem resultatet, och det resultatet kommer bli det liv du har ämnat för dem. Hjälp dem, helige Ande, att bära rätt vittnesbörd och att tala rätt i alla lägen och vara tysta när de ska vara tysta. Amen. Gud välsigne dig. Ha en fantastisk dag och vecka.